Godmorgon internet! En sak idag ska handla om eh, Facebook Portal. Och jag har gjort det här i två delar. Den första delen som finns här på podden och som inleder alltihopa, där berättar jag lite grann om grunderna, eh, skillnaderna mellan de två olika versionerna, hur det här hör hemma i vårt digitala liv och vad jag tycker och tänker. Och sen kommer det en jättelång unboxing, jag tror den är 20 minuter ungefär och väldigt spretig så här. Och vill du som lyssnar på podden se den så får du gå till Facebook eller till YouTube eller till IGTV och jag postar den med en länk på, på LinkedIn också. Um, men vi börjar med då vad det här är för någonting. Och Facebook Portal det är alltså deras nya hårdvara. Det är en produkt där man vill flytta in i hemmet med kamera och, och skärm och, och bli närvarande på ett annat sätt. Och det är två versioner, den ena heter Portal den andra heter Portal Plus. Eh, Portal kostar ungefär 200 dollar och Portal Plus kostar 350 dollar. De gör i grunden exakt samma sak men det som skiljer är att den som heter Portal Plus har en större skärm som du dessutom kan vrida så att den kan vara antingen stående eller liggande och väldigt högupplöst. Eh, och Portal Plus har också lite bättre ljud, ljud ut. Ljudet in är samma, det är fortfarande fyra sådana här mickar som kan lyssna runt och, och avsikten är att, att den ska kunna plocka upp ljudet väldigt bra ifrån dig och dessutom höra var du är någonstans och sånt. Men i grunden så är det samma sak. Och man kan säga att det här är en, en, en portal, en portal, det är en, en en väg in till Facebook Messenger egentligen, till de här personliga samtalen som du kan ha där med, med röst och med, med, med video då. Och det här funkar jäkligt bra, alltså hela setup-processen, eh, kvaliteten är fantastisk, du kan se mer av det om du tittar på, på videon sen där jag packar upp den och testar den. Men ett par slutsatser av det här, och det ena det är ju att Facebook satsar på det här för att man har dratt slutsatsen att, att video och one-to-one -one är viktigt. Alltså, det är en, en, ett led i det här med personligt möte. Samtidigt som man då inte bara tar fasta på det här jätteindividuella som, som mobiltelefonen och, och den lilla skärmen är. Utan man vill flytta in i köket, man vill flytta in i sällskapsrummet, man vill flytta in i, i barnens så här. Eh, för att göra det sömlöst, att göra det här personliga mötet sömlöst. Eh, och Facebook försöker ju vara personliga med detta, men det är he också helt uppenbart om man tittar på recensioner på nätet hur de måste kämpa här. för att Jag är inne på det också i min längre test av det här då, att det är lite tröttsamt att alla recensioner, alla tester av det här måste handla om hur Facebook har gjort bort sig, privacymässigt, och så hör man lite grann över det. Jag kan bli lite trött på det här. Eh, det är också uppenbart och påtagligt att, att ska man ha en sån här funktion eh, stående på köksbänken till exempel så behöver den en stor skärm. Eh, men den stora skärmen gör också att det här blir en väldigt påtaglig pryl. Den blir inte lika friktionslöst som det är rent digitalt, lika påtagligt skapar den en friktion i den fysiska världen att den finns där. Och jag tror att vi behöver vänja oss vid det här. Det är helt uppenbart att vi under en period här nu kommer ha mycket prylar där varje pryl har ett fokus, den har en uppgift. Det, det står en pryl där för att vi ska kunna snacka med musan medan vi lagar mat liksom så här. Men det känns också att det här är en, en en vägbula vi går igenom, tills fler prylar är, är uppkopplade. Jag menar, det här kunde lika gärna varit en kamera som var inbyggd i min köksfläkt och då hade den varit helt unintrusive. Eller den kunde suttit i, jag vet inte, den kunde suttit i kranen. Poängen är däremot att jag inte ska behöva plocka upp min mobiltelefon ur fickan. Utan jag ska kunna röststyra den och jag ska kunna interagera med den och människorna på andra sidan skärmen utan att behöva liksom fokusera på en pryl i handen och Det här är ju naturligtvis bara ett steg ytterligare mot att vi har det här här inne istället. Alltså brain to computer interface. Jag har varit inne på det tidigare, jag kommer inte ifrån det. Det är jätteviktigt. Samtidigt som det här är en tydlig trend just nu med prylar som gör en sak så är det också tydligt att, att andra tjänster bäddas in i det. Så att min, min Facebook portal kan ju till exempel allting som en, en Amazon Echo kan. Alltså Alexa är helt inbäddat i den här. Och Här ser vi nu hur de här röstassistenterna, hur det är lite grann ett krig här idag. Mina Sony-lurar, de har Google Assistant inbyggt. Mina Nuhera-lurar har Siri inbyggt. Min Facebook Portal har, har Alexa inbyggt. Eh, vi ser ett helt nytt ekosystem mejslas ut här nu där röstassistenterna krigar om att ta plats. Och förmodligen så kommer det väl att sluta med att alla kan prata om allting sådär va, men, men just nu så är det så här Och, och jag väntar verkligen på att min min Anki Vector, min lilla robot där hemma, att den ska få sitt Alexa-stöd också. För ni vet, det är ju här, när du köper en hårdvara idag så behöver den ju inte vara färdig utan den utvecklas över tid. Och det här är spännande. så, Okej, okay. ska jag, <laughs> nu höll det på att bli långt det här också. Ska jag sammanfatta vad jag tycker om Google Portal så är det en jättes, eller förlåt, Facebook Portal. Det är en snygg lösning. Det är en elegant hårdvara, den är gediget byggd. Eh, kamerans följbarhet, det här med att den följer med dig när du rör dig i köket och sådär klockrent, ett antal roliga grejer med de här interaktiva momenten där du kan berätta sagor och du kan få på dig olika masker och sådär. Jättesnyggt va. Eh, hemma borta-stödet gillar jag, alltså när du kommer hem så kommer den automatiskt då och ringa i din, i din eh, Facebook portal istället för att Messenger ringer där när mamma vill prata med dig och sådär. Gillar jag snyggt. Och ljud och bildkvaliteten är underbar. Eh, Sammanfattningsvis så vill jag nu säga att den här kommer tillfället att hitta sin plats hos mig och Katarina i alla fall. Men det känns som att det är en klocka som tickar i väntan på mer integrerade prylar. Det var min sammanfattning om Facebook Portal och Portal Plus. Om du nu vill så titta på den längre filmen som sagt, finns på Facebook, på Youtube, på IGTV och länkat på LinkedIn. Men den här korta versionen, den tackar för sig och så ses vi imorgon igen. God morgon internet! En sak idag ska handla om Facebooks portal. För det blev ju så här ändå. Den här stora rackaren, den åkte med hem ändå. Jag kände mig lite knäpp på flyget faktiskt när jag gick och släppa på den. Men den åkte med hem, men den jag tänkte vi skulle jobba med idag och packa upp det är den här lite mindre portalen. Innehållsmässigt och featuremässigt så gör de exakt samma saker. Den enda skillnaden, hör ni det i bakgrunden förresten? Det är Vector, min lilla robot som just nu är ute och utforskar. Kommer en annan morgon med Vector. Så här ser det ut när jag öppnar portalen. Och Det är då den vanliga portalen. Det här är också en högupplöst skärm men den är inte lika högupplöst och den går inte att vrida på. Den är alltid liggande. Det här var snyggt. När man öppnar den så ser det ut så och sen så ligger det en, en high där. Jag kan säga Bortsett från att det här var snyggt så är jag lite förundrad över eh, utformningen på det här paketet. Det känns lite grann som det, är, som det är gammalt med den här ljusblåa tonen och konstiga fontval. Det är areal i, i själva portal ser det ut som. Och areal var väl hett någon gång i början på 80-talet. Eh, under high så låg den här som sa Let's get started. Så då gör vi väl det. Eh, Glasögon, glasögon, glasögon. Mm. När ska Facebook fatta att det bara är gamla människor på Facebook och se till att ha lite större stil i sina grejer? Ehm, större fonter. Ehm, plug portal in, follow on screen setup instructions. Okej, okay. det ska vi väl klara. Vi måste bara se vad som ligger i det här High-paketet också. Det är ju förmodligen då strömsladden. Och då är det ju viktigt att komma ihåg när vi köper saker i USA idag. <laughs> att ehm, Nej, vad är detta? Ja, ah, just det. I den här låg, förutom den här, men naturligtvis då amerikansk sladd. Vilket gör att man är storförbrukare av olika adaptrar. Jag brukar, även om man skulle kunna köpa dedikerade adaptrar för just det här ändamålet, så brukar jag ändå köpa Eh, multiadaptrar, för att då kan man ju använda dem till mer än en sak. Då är de ju lite multiadaptra. Vi fick en like i paketet naturligtvis. Eh, jo, det jag skulle säga är att i det paketet, <laughs> hör ni vad vektorhålla håller låda? <laughs> Han utforskar eh, diskbänken just nu, lilla Vektor. I det paketet så låg också, ja, det är så sätt jag kan säga att när, när Kattis mötte Vektor för första gången så var det lite grann som kärlek vid första ögonkastet. Jo, i paketet så låg också den här. Och det är ju den här lilla fysiska mojen som du ska kunna sätta över kameran. Och då kan man ju konstatera, medan vi öppnar den här, så kan man passa på att konstatera att alla, allting som jag har sett om Portal, allting som jag har, alla sådana här unboxing-videos och så som jag har sett om det här, eh, gör en grej Kolla, man ska dra där. Gör en grej av att eh, det är så skumt att man skulle vilja släppa in Facebook i, i köket med en Always On-kamera. Eh, för det är ju det som är intentionen med den här, det är ju att den ska stå alltid på. Um, så att du kan direkt kommunicera med den, kicka igång samtal och sådär. Och då ska alla göra en grej av att, ja, givet Facebook Analytica, eller Cambridge Analytica och, och de senaste Privacy-skandalerna och sådär, så vem skulle vilja ha Facebook i, i köket? Um, jag tycker att den diskussionen alltid är alldeles för grund. Um, om jag sätter den så så kan ni se vad som händer va? Portal från Facebook. Vi kan. Så. Då ska vi säga då startar den. Jag tycker den är alldeles för grund och, och det är så tråkigt att man uppenbart inte skulle kunna hålla två saker, i, två tankar i huvudet samtidigt. Jag menar det är klart att vi behöver diskutera den här gigantiska Facebook ur ett, ett privacyperspektiv. Men samtidigt så kan vi väl också konstatera de saker de gör och betrakta dem ur sitt eget perspektiv. Allting behöver väl liksom inte alltid googlas ihop i ett och samma. Eh, paket. Eh, så nu tänker jag gå igenom startupen här och då, gör vi så här, då klickar vi här. Kommer eh, och, och, ni någon gång och hälsar på eh, mig eller stöter på ett nät som heter Jardenbergs någonstans så kan ni veta att det är 1122334455. Så enkelt är det att komma åt eh, nätet. Så, join. och Då ska vi se, då kommer den här att starta upp och så kommer den förmodligen att kräva lite inloggningar av mig och sådär. Eh, och Det kan ju inte jag i huvudet. Okej, okay, då gör vi så här. Under tiden som den uppdaterar här, eh, hämtar hem ny programvara, och så så pausar jag och går och hämtar mina inloggningsuppgifter till Facebook. Och De tänker jag inte bjuda på kan jag Okej, okay, den är på sluttampen här nu och här finns då en, en liten tour man kan ta. Där man kan läsa på o, om eh, olika funktioner. Eh, man kan ringa vänner även om de inte har portal utan de bara har Facebook, vanliga Facebook Messenger. Man kan starta ett samtal, handsfree, vilket naturligtvis är bra. Man kan visa bilder ifrån sitt Facebook-album, så de ligger och bläddrar här i en superframe som det kallas. Och sen så kan man då koppla den till, till bland annat Spotify för, för att lyssna på, på musik i den. Nu ska vi se här om den alldeles strax är färdig. Just det, Design to keep you secure. Det finns bland annat funktioner i den här som gör att jag kan, om jag och min telefon lämnar hemmet så kopplar den automatiskt över samtalen till telefonen istället när jag kommer hem, då befinner man i närheten av min portal. Så så slår den på då så att jag eh, använder portalen för, för mina Facebooksamtal istället. Så man kan säga att det, är ju det, det är som är hela grunden med den här det är ju videosamtal i Facebook Messenger. Eh, förhoppningsvis så kommer det ju fler funktioner i den så småningom. Eh, vad jag har förstått och det vet vi snart så kan jag till exempel inte använda den för reguljära livesändningar. Vilket jag hade tyckt var <laughs> alldeles utmärkt. Det är hemskt va? Vector håller på där borta. Jo, för reguljära livesändningar till exempel kunna eh, livesända in i en, i en Facebook-grupp och sådär. Eh, men snart vet vi mer. Vi gjorde en omstart efter att den hade kört sin lilla uppdatering och nu väntar vi på att den ska komma igång. Eh, under tiden så kan du väl fundera på vad du tycker om idén att och, och ha en, en Facebook-enhet stående i köket, verkar vara den företrädda eh, placeringen där, där de allra flesta pratar om att man ska ha den. Så att du kan köra, vad fan, så att du kan köra cookalongs till exempel med dina vänner. Eller att du, när du står där och kockar kan passa på att ha ett videosamtal med mamma och så. Eh, det de flesta har blivit in imponerad av när de har testat den här, det är ju den här möjligheten som kameran har att detektera ansikten och sen följa dig efterhand som du rör dig runt. Ett eller flera ansikten för den delen. Och vi har ju sett lite grann om det där tidigare när vi har kört Mivo. Så att det är kanske inte sådär jättenytt som, som företeelse för oss, men implementeringen ska tydligen vara grym i portalen. Uh, nu ska vi se, här, nu vill den att vi ska välja wifi igen, det känns ju sådär kanske. Och så checkar den för updates igen. okej. Okay. Nu ska vi sätta upp den här, och då ska vi se, log in with Facebook. Och då ska jag uh, gå till facebook.com slash device. Så att jag behövde alltså inte mitt lösenord. Utan jag går till Facebook slash device. Och eftersom jag nu är inloggad i min webbläsare här så ska jag då knappa in den här koden som säger XPN QFJHR. Confirm för jag säga i min webbläsare och bekräfta då att vi ska hänga ihop och så ska jag säga don't so. Och nu ska vi då vara inloggade i portalen. Välkommen! Och Här ska jag då få ett antal val. Jag kan till exempel välja var den här står någonstans. Jag väljer att säga att den står i köket. Jag kommer att få göra ett antal konfigureringsval här nu. Det är här man kanske märker då att de tar liksom det här med, med privacy på allvar. Här kan jag då välja att se hur kameran fungerar. Vi ska se om jag, kan, om jag kan få det till att funka här. Om jag kan. Då ska den ju detektera mig här. Ja, ni ser den zoomade ut lite grann där, va? Vi ska se om jag kan backa lite mer och ta med mig sladden här. Är ni med? Ja. Klart mjukare och ändå mer responsiv måste jag säga än vad jag upplevde att Mivo-kameran var. Klicka Next och så ska jag då välja här, eh, de som jag ringer oftast till och det är naturligtvis Katarina och mamma och varför inte Troed och Mark också när vi ändå är igång. per vidare naturligtvis, Janne, lite Facebook-folk. Ah, vi håller där, så är vi add. Eh, och Här kan jag då välja eh, ett, ett album eh, och visa Facebook-fotos därifrån. Vi tar eh, Bilder som jag själv har postat. Facebook Connect eller Spotify Connect. Samma sak här. Samma Facebook device så och så knappar in den koden då. Jag ska välja så. I e A T F J I M -E. Sådär. Logga in med Facebook, okej. Okay. Väljer att inte ansluta Pandora, så. Eh, och Det här är då det jag pratade om innan, att den känner av om jag är hemma eller inte och så väljer den då att, eh, vilken, om den ska connecta till min portal eller till mig när någon ringer mig. Eh, Notifieringen ska den få lov att sända. Jag ska väcka den med att säga hej portal. Och eh, Alexa Ska vi sätta upp Alexa nu också? Jag tror vi gör det. Connect Alexa. Sen om jag klipper ner det här lite grann sen, eller om jag lägger upp det som det är, så kan ni ju få fundera lite grann under tiden. Och Det här är ju, det måste man ju säga, att det här är ju ändå... Vektor har kört fast. Eh, det här med att använda den här sortens distribuerad inloggning, det gör det ju ganska smidigt ändå måste jag säga. Eh. Och så går jag in bara nu i min webbläsare eh, hos Alexa, eller hos Amazon rättare sagt, och väljer okej, okay, okej okay och så vidare. Och så säger den här nu att you're all set Explore Home. Eh, jag trodde jag skulle få välja lite inställningar här runt eh, eh, datumformat och sådär. Här ligger mina favoriter tydligen, eh, snabbt tillgängliga. Jag kan swipa för att se, det finns liksom en liten appstore här också. Där uppe så slår jag på superframen för att visa bilder. Och vill jag disable kameran och så, så finns det, finns det knappar här uppe på som, som låter mig göra det. Eller som sagt då det här det här skyddet som man kan trä över för att verkligen täcka den. Äh, det är klart man köper en, en pryl för att sen täcka över kameran. Äh, och så kan man då klicka på vilken kontakt som helst här då för, för att starta ett samtal. Äh, jag kan lägga till fler favoriter. Här finns då deras lilla, lilla app store. Eh, där jag i, läge, i nuläget kan ha mina kontakter. Jag kan lyssna på lite radio, Pandora Spotify. Eh, jag kan gå in här i settings naturligtvis. Då. Här kan jag då ändra eh, datumformat och sådana saker. Eh, ska vi se om vi kan ringa upp någon? Eller vi kan börja med att titta på Watch här då. Nej men sluta! Okay. Nu ska vi se, då har, då har jag förhoppningsvis sagt till den att den ska tjata om min inloggning för sista gången. Okej, okay, då är vi inloggade och en sak jag kan göra här då det är alltså Facebook Watch där jag kan, kan titta på videos som, som mina vänner har laddat upp. Jag kan få en massa rekommendationer, jag kan titta på mina egna videos till exempel. Godorn, en sak idag ska handla om bildkvaliteten. Bildkvaliteten och ljudkvaliteten måste jag säga är, är riktigt, riktigt bra faktiskt. Eh, och då kan ju tänka mig hur, hur bra bild det är i det här stora monstret. Eh, med den flippbara skärmen dessutom. Och flippbar skärm, det är, ju, det är ju bra när man som jag då envisas med att göra vertikal video numera. Eh, men vi går tillbaka hit här, för det vi egentligen skulle vilja testa att göra det är ju naturligtvis att att ringa upp någon av våra, av våra vänner. Eh, och nu är lite, det är lite skumt här att jag inte kan se om, om de är online eller inte. Men vi kan väl testa och se vad som händer om vi, om vi ringer upp Janne. Låt oss se. Jag menar, är det någon som borde svara så är det ju Nordic policy på på Facebook. Å andra sidan så är han ju en, en, en pappa med aktiva barn så att han kanske, är, han kanske är igång med någonting helt annat. Men ser ni på bakgrundsbilden här hur, hur snyggt den jobbar? Nej. Det verkar inte som Janne vill prata med oss. Kolla, Marcus svarade! Hej Markku, du är i video nu. Jag ska förklara vad jag gör. Jag sitter och unboxar Facebooks portal och så tänkte jag vem, vem är garanterat online som jag kan ringa till och då, då var det du. Men du sitter i bilen eller något? Jag tror att Marcus, Marcus ska nog bara klä på sig först innan han slår på video. <laughs> jag ser dig, ser du mig? Nej jag ser inte dig än. Jag tror du har lite, nu, nu ser kolla där är han, han sitter i bilen. <laughs> Och där är ni lite söta barn där bak också, är ni på väg till någon träning eller något? Hej allihopa! Hej gänget! Vi håller på att testa. Ja vi håller på att testa här. Jag håller på att packa upp uh, portalen. Just nu så, så är du och din fantastiska familj på bild här i den, uh, i den lilla portalen. Inte i den stora då som jag um, faktiskt bestämde mig för att ta med hem var utan i den lilla portalen bara. Men hur är ljudet på din sida? Låter det okej? Okay? Ja det är perfekt som vanligt. Det är jättehögt. Jättehögt! Eh, Marco, vi hörs sen. Jag skulle bara, vi skulle bara köra ett samtal här för att visa hur det funkar. Men det funkar alldeles utmärkt. Vi hörs vi sen. hej då vännerna! Detsamma, hej! Ja den får fem stjärnor. Så, det var Facebook portal. Och poängen nu det är som sagt då alltså att den ska, den ska stå där borta i köket, på köksbänken och eh, varje gång jag lagar mat nu framöver så kommer jag säga till portal att ringa upp och, och pesta någon av mina vänner så att vi kan, så att vi kan köra ett litet, ett litet samtal där. Eh, förmodligen en av de starkigaste, bökigaste unboxingar du har varit med om någonsin. Eh, men eh, ni vet, spontant så här en söndag eftermiddag. vad, vad gör man inte? Vi hörs! Jag tänkte att jag skulle visa några fler funktioner och då kör jag utan finmicken här nu utan, för att ni ska kunna höra ljudet bättre ifrån, ifrån, <laughs> ifrån min portal också. Och just nu så ligger den och skiftar här med, med bilder som jag är, är taggad i på, på Facebook. Det är därför det ser ut som det gör. Men för att visa lite funktioner här då. Jag kan ju alltså här i den här lilla Eh, inställningsskärmen så fanns det ju möjlighet att, att hämta ner lite, lite appar också. Det finns en, en Portal App Store här. Och det är inte så mycket i den än så länge. Eh, men vad det är, det är ju då bland annat en, en YouTube-app. Så att jag kan alltså, jag kan titta på YouTube i Facebook Portal också om jag till exempel vill kolla in Andreas Gatmors senaste film. Det här är ju för övrigt det här är en kanal som ni borde prenumerera på. En liten upplysning. För er som har följt den här kanalen tidigare och sett mina vloggar från tidigare Marathon. Ni hör, ljudet är riktigt, riktigt bra. Alltså jag tycker det, det, det är inte jättekrispet upp i diskanten men rent generellt så är det bra ljud. Och sen så hade vi då Spotify naturligtvis. Där jag kan gå in och få min dagliga dos ABBA. Vilket är viktigt naturligtvis. Men det, man, man måste också komma ihåg att den här är ju en, en Alexa in här också, så jag kan säga, Alexa? Alexa? Who is the President of the United States? The United States President is Donald Trump. Who is Donald Trump married to? Donald Trump is currently married to Melania Trump. They have been married since 2005 and have one child. Thank you. If um, uh, currently married to. Um, jag this also. Um, Alexa, what's the weather in New York? In New York, United States, it's seven degrees Celsius so with showers today. You can look for rainy weather with a high of thirteen degrees and a low of seven degrees. Thank you! Of course. Ni glömmer inte bort att tacka Alexa för hjälpen förresten. Va? Det, är, det är viktigt. Det här är ett litet smakprov av vad man kan göra i Portalen idag. Jag ska bara visa också här under, under settings då, under det som heter privacy. Att här finns då den här funktionen för, för home and away. Där jag då kan definiera att om jag är hemma så kommer samtalen i första hand till, till portalen. Alltså när någon kontaktar mig. Medan om jag är, när jag är utanför hemmet då så kommer de i första hand till telefonen. Men det finns också en enkel funktion för att flytta samtal mellan telefonen och, och portalen. Och här kan jag då också sätta upp flera olika konton. Så att man, flera användare kan dela på den. Och Nu har jag inte kunnat testa det än för Kattis är inte hemma men som jag förstår det så ska den jobba med ansiktsigenkänning så att man bara definierar vem man, alltså vem man vill logga in som och så tittar den och, och ser då att det är så jag har förstått det i alla fall. Vi får se lite grann hur det där funkar i praktiken. Men det var det. Det var lite grann av hur det ser ut inne i partnern och samtalet visade jag ju nyss då med Marco. Ja, det var väl en, en härligt stökig och bökig unboxing. Lite grann som det blir en, en söndag. Eh, men ni fick se i alla fall hur vi plockade upp Facebook Portal, hur vi installerade och satte igång den. Eh, hur vi kunde titta på video, hur vi gjorde ett videosamtal. Tack för att du ställde upp Marco, och Gordana, hela härliga familjen. Eh, och eh, nästa steg naturligtvis då det är ju att jag ska packa upp den här stora rackaren men det, det kommer ni att slippa se. Eh, som sagt, djupt imponerad av eh, skärmen, av eh, ljudkvaliteten, av setupen som sådan. Nästa steg nu det blir naturligtvis att de fyller den här med fler funktioner. Jag ser verkligen fram emot en livesändningsfunktion som jag nämnde. Det vore grymt att kunna sända det här rakt in i Facebookgrupper eller för den delen rakt ut på nätet. Följbarheten i kameran verkade alldeles utmärkt och nu fick ni se den gå över i det som kallas för superframe-läge. Där den alltså då visar de bilder som jag har laddat upp på Facebook. Eh, skillnaden mellan den lilla och den stora, det är bara storleken på skärmen. I övrigt är det exakt samma kapacitet. Det är lite större högtalare i den stora också så där har vi ännu bättre ljud i den. Den kommer förmodligen att få stå ner på kontoret och den här lilla kommer att stå upp i lägenheten. Eh, Tack för att du tittade, tack för att du stod ut med en viss stökighet. Och imorgon så unboxar vi någonting nytt och går igenom någonting annat som jag har med mig hemifrån USA-resan.